Eftermiddag klockan är 12 och här är Gotlandsnytt. Sockerbrukets framtid är ännu osäkrare efter riksdagsbeslutet om sänkt gränsskydd. Och det ser ut att bli en fortsatt regnig dag. Möjligen kan molntäcket spricka upp framåt kvällen. Eftermiddagstemperaturen kommer att ligga mellan 14 och 16 grader. Tidigast i mitten av augusti kan regeringen komma att fatta beslut om provborrningar efter olja vid Klints bank utanför Östergarnslandet. Det säger Leif Wahlberg, handläggare på Industridepartementet. Enligt Conny Strindberg på Gotlandsolja aktiebolag betyder det att även om man då får ett positivt svar så kan provborrningen starta först nästa år. Riksdagens beslut om sänkt gränsskydd ökar nu osäkerheten ytterligare för Romabruk och också för sockerbruket i Mörbylånga på Öland. Det säger sockerbolagets vice vd Bernt Gustafsson som menar att det sänkta gränsskyddet innebär stora problem för sockernäringen.